Tar en. Får han lite elklare vi ser vad han är så här. Kommer han? Ja, han har tagit med han. Tar nacket upp han där. Ser du? Unnskyld, Karoline. Klarar vi att zooma på det här? Det gör vi faktiskt. Det gör så, stackars. Ja, han tar nacket upp. Chans. Herregud. Kamp det der. Den var sterk med det. Ja. Jag måste spara lite ström, tror jag. Fast det ska vara ut för det ögat. Stackars, hon hade ont i magen. Eller han liksom var tvungen. Ja. Nu ser vi dem. Där kommer ett hotell. Vadå? Reina. Det är en som står och ser. Kom. Ja, nu klarar han inte mer. Lägg oss att vara med. Kom och hjälp dem, Jan.